Hej, jag heter Magnus Johansson. Jag arbetar på RISE, på enheten för lokal och regional omställning. Jag kommer vara med på de tre utav lärandecirklarna, den idag, den 20.11, lärandecirkeln som är den 11 december och sen lärandecirkeln den 8 januari. Och vid alla tre tillfällena så kommer jag inleda med en kort föreläsning som tar upp olika aspekter av att arbeta med mobilisering, att arbeta med komplexa projekt, att vara gränsgångare. Den här föreläsningen idag är inspelad i förväg för jag hade förhinder, men nästa gång den 11 december och den 8 januari så kommer jag finnas med digitalt och ge föreläsningen live. Så då finns det tid till frågor och funderingar i anslutning till föreläsningen. Om ni har frågor och funderingar på dagens föreläsning så är ni jättevälkomna att skicka mejl. Det kommer att finnas en mejladress till mig i slutet på föreläsningen. Och annars så kan ni spara dem tills vi ses nästa gång. Idag kommer jag prata om att jobba som gränsgångare. Jag känner ju inte er, men jag tänker att många av er jobbar som gränsgångare. Ni jobbar med samverkansprojekt. Ni jobbar mellan organisationer, ni jobbar med att leda komplexa projekt och många aktörer är involverade. Så jag kommer att prata lite kort om olika roller man kan ta som gränsgångare. Vilken roll man kan ta som gränsgångare när man mobiliserar, till exempel i klimatarbetet. På föreläsningen nästa gång, den 11 december, så kommer jag att prata lite om hinder och utmaningar. Och på den sista föreläsningen så kommer jag att prata om lärande som ett sätt att hantera olika hinder och utmaningar. Jag börjar med att dela skärm och visa dagens presentation. Sådär. Det här är då dagens tema, att mobilisera i mellanrummen. Och kan man säga, det övergripande temat för alla de här lärandecirklarna, det är ju hur vi kan bygga en organisatorisk kapacitet att arbeta med klimatomställning. Och då är det ju tre delar som är viktigt. Dels resurser i form av praktiska och teoretiska kunskaper. De resurserna finns i det rummet. Ni kan jättemycket om olika saker och ting. Ni har också breda nätverk och kontakter med andra aktörer som har både praktiska kunskaper och kanske lite mer teoretiska kunskaper. Man behöver också resurser i form av relationer och nätverk och där ni i rummet utgör ett sådant nätverk och ni ingår också i andra nätverk. Men sen är det viktigaste just förmågan att kunna mobilisera och agera tillsammans. Och det kan ju vara lite utmanande, det vet alla ni som har jobbat med samverkan. Och gränsgångare kan ha en viktig roll i att mobilisera och att stötta olika processer där man agerar tillsammans. Så det kommer vi prata lite mer om idag. Men kan man få till alla de här tre lite mindre bollarna, då kan man öka den organisatoriska kapaciteten och arbeta med klimatomställning. Och en tanke med de här lärandecirklarna är just att lära sig mer om hur man kan jobba, få lite teoretiska begrepp, vända och vrida på utmaningar och hinder och diskutera hur man kan lösa dem för att stärka mobiliseringen. En utmaning för att mobilisera, det är ju när man saknar mandat. Man kan ju aldrig tvinga någon att mobilisera och bli engagerad. Och de här klimatprojekten, många av de klimatprojekten som jag tror ni jobbar med, de befinner sig i mellanrummet. De involverar fler olika aktörer. Det här är någon sorts väldigt schematisk bild på klimatprojekt, men det kan ju vara fler företag och det kanske är ett klimatprojekt som är internt på kommunen som involverar olika förvaltningar och det är kanske en klimatarbete som involverar aktörer från civilsamhället. Men utmaningen är just att man har olika aktörer, det finns olika institutionella logiker, olika motiv, olika former av resurser och för att kunna driva de här projekten eller överhuvudtaget kunna driva stora förändringsprocesser så måste man ju engagera andra. Och antingen kan man göra det från en position att man är anställd, man till exempel är anställd på kommunen, är anställd på en förvaltning och ska koordinera och leda. Eller också kan man vara anställd på en samverkansarena och befinna sig mitt emellan. Men i båda fallen, i båda rollerna, så äger man ju inte mandat över alla resurser så att säga. Där man måste engagera folk och man måste kunna motivera folk.
Och ett sätt att göra det på, eller en roll man kan ta som en gränsgångare, det är att vara den här entreprenören. Jag tror många av er är entreprenörer. Att man har idéer, ni driver projekt, ni kanske också tar lite risker. En väldigt viktig roll som man behöver ta är att kunna vara tolkaren. I de här olika organisationerna så råder ju olika institutionella logiker. Man pratar olika språk, man förstår klimatfrågan på olika sätt. Det är någonting vi kommer prata mer om när vi ses den 11 december. Och som gränsgångare för att kunna engagera folk så måste man nå fram till dem. Och man måste kunna översätta och förklara och ge exempel. Man behöver också bygga nätverk. Det är lätt att starta ett nätverk. Det är svårt att ha ihop det. Det är svårt att hålla processer levande över tid. Det tror jag det är någonting som många av er i rummet kämpar med. Ibland har man kanske en mer formell roll som koordinerare. Om man till exempel är anställd på en samverkansarena. Och då har man lite mer mandat. Men likväl så måste man engagera folk. Man måste få tillgång till resurser. Och man sitter oftast i kläm mellan olika intressen och målkonflikter. Framförallt om det skulle bli förändringar i en eller flera av de organisationerna som deltar i ett samverkansprojekt eller jobbar med klimatfrågor. Man kan också ta lite olika roller om man tänker sig att man initierar och leder en mobiliseringsprocess. Det här är en figur som är hämtat från en dansk forskare som heter Jakob Torfing som har forskat mycket om innovation i offentlig sektor. Och han beskriver en sån innovationsprocess att först gäller det att få in aktörerna, få aktörerna träffas. Och då behöver man också vara en form av brobyggare, en konviner. Det är svårt att hitta ett bra svenskt ord för att vara konviner. Man skulle kunna prata om att man är övertygare. Men för att få igång samverkansprocesser och få igång mobiliseringsprocesser så måste man ju se till att folk i alla fall har tid att träffas. Och det kan ju vara nog så krångligt. Det tror jag många av er har erfarenhet av. Men sen bara för att man sitter i möten så är det inte säkert att man kommer igång och samverkar. Det finns massa hinder för samverkan. Och då är det viktigt att man kan ta rollen som facilitator. Att man kan smörja samverkan och hitta olika sätt att samverka. Men sen för att man lyckas samverka är det inte säkert att man lyckas mobilisera sig. Och det är väl kanske det här som är den mest utmanande och det svåraste. Det är någonting vi kan återkomma till och diskutera på de kommande träffarna. Att hur ser man till att samverkan också blir till samhandling? Att man gör saker tillsammans, att man allokerar resurser tillsammans, att man verkligen lyckas mobilisera. Och det är någonting som vi kan diskutera och det finns saker och sätt att göra och det finns utmaningar. I en av de artiklarna, den artikeln som ni har fått med, den engelska artikeln, så diskuterar författarna olika roller man kan ta som förändringsagent. Ni är ju förändringsagenter också, många av er. Och de här forskarna har studerat förändringsagenter som jobbar med hållbar utveckling. Och de har identifierat, kan man säga, fyra roller. De har gjort en fyrfältare. Där på den ena liksom den vågrätta så beskriver man hur involverad man är i arbetet. Här tror jag också att ni har lite olika roller. En del av er jobbar jättenära och är väldigt involverade. Och andra kanske står vid sidan om och är mera koordinatorer och underlättare. Och man kan också jobba så att säga mer instrumentellt, mer tekniskt. Och man kan också istället vara mer sökande och mer open-end. Och en roll man kan ta är att vara den här mediatorn. Att man medlar och översätter, man bygger nätverk, man faciliterar, man koordinerar, man mobiliserar. En annan roll man kan vara är att engagera folk. Det är väl den här personen som fungerar mer som en konviner, som får med folk i projekt och bjuder in folk till möten och engagerar. En tredje roll man kan ta är att vara lite mera expert. Det här är kanske en roll som en del av er som jobbar som tjänstemän, kommunala tjänstemän, är mer bekväma med. Att man bidrar med sin expertis, man är lite neutral. Det är ett lite annat sätt att vara en konviner. Man bjuder in till exempel aktörer till möten för att diskutera sakfrågor och samverkansfrågor. Och den fjärde rollen är att vara en mer visionär ledare. Det är kanske en del av er i rummet som är mer bekväma med den rollen. Det är också en roll som behövs för att kunna samverka och jobba i mellanrummen och framförallt för att kunna mobilisera. Sen kan det vara så att man inte är en specifik roll utan att man rör sig mellan olika roller. Det är kanske en bättre bild för många av er hur ni jobbar. Att ibland behöver man vara mediatorn, ibland så behöver man vara den här
engagerade övertygaren. Och ibland så måste man mer ta rollen och vara en neutral expert och rådgivare. Det är också någonting vi kan fundera på och återkomma till längre fram. Vilka olika roller man tar och när man behöver ta dem. Och det är kanske så här att man, om ni kommer ihåg den här bilden med lite mer linjära bilden. Att man behöver hoppa mellan rollen. Ibland så behöver man vara en duktig nätverksbyggare. Ibland kanske man behöver ha en duktig nätverksbyggare. Nu har jag ju pratat om gränsgångaren som en person som jobbar isolerat. Men ska man jobba med att mobilisera så behöver man också kanske jobba mer i team. Och kunna kombinera olika roller. Bygga team där någon kan fungera som brobyggare. Någon kan vara en facilitator som är duktig på att tolka och översätta olika perspektiv och kunna hantera konflikter och spänningar och kunna vara en mediator som är accepterad hos olika aktörer. Men sen är just det här att kunna vara en katalysator, att verkligen vara den som driver på och initierar. Och det är väl egentligen den rollen som är svårast att ta, att verkligen se till att man går från att bara sitta och prata och samverka till att verkligen göra saker och ting. Jag tänker det är också någonting vi kan återkomma till på de kommande träffarna. Att hur kan man vara en katalysator? Och vad är det som hindrar mig från att vara en katalysator? Kan vi hjälpa varandra att vara katalysatorer? Det var allt ifrån mig den här gången. Tack så mycket för att ni lyssnade. Och hoppas att ni får en riktigt bra eftermiddag. En inspirerande och kreativ eftermiddag. Så ses vi igen den 11 december.